Det är ju helt fantastisk häst det här. Så jättefin ut i värmningsväg också. Och jag pratade om att favoriten skulle falla, men den här tror jag inte faller. För jag tror hon är jättebra. Och jag väljer att inleda med singelsträck. Detta trots att vi ser hästar som Davenport och Astrona Center Sack som så riktigt, riktigt fin ut i värmningen bägge två. Men som sagt, Margareta Thoma var ännu strået vassare och jag spikar. Nu gör vi det och vänder blad till V64-2. Och favorit här är återigen då Daniel Rydén tränade Sterbeck. Det här är också en segermaskin även om han bara gjort tre starter. Han har vunnit alla. Ja, fortfarande obesegrad. Det är ju verkligen starka papper. Och läser man sedan härstamningen med pappan Facetime Bourbon som pappa så sagt, så blir man ju imponerad. Det här är en häst som inger respekt och det är klart att det är en given favorit. Men det är ändå på sin plats att gardera. Med? Jag har varit mycket imponerad av nu 6 Pellegrino Pellini i provstarten. Var ute och testade bakom bilen 2 gånger och såg jättefin ut bägge gångerna. Det var långvagnar och så vidare, så det var inga strålande tider. Men det såg bra ut, riktigt bra ut. Nummer 4, Saxton, också en häst som har gott spring i benen och ska definitivt passa i ett mycket, mycket tidigt skede. Så de här 3 hästarna hör definitivt hemma på kupongen. Vi vänder vidare till tredje avdelningen, Henning Mårtans minne. Och favorit i loppet, det är nummer 4, Borups Victory på 46%. Borups Victory var ju en häst som radade upp triumfer här i vintras och tog den ena stora skalpen efter den andra. Och det är klart att det här är en häst som kliver ut här som favorit. Men vi ska komma ihåg att det har varit en paus bakom och han varnade Daniel Wäjersten för att det är inte den där riktiga vinterformen som sitter där. Men ändå är det en häst som är så grundkapabel så att han naturligtvis ska ses med god chans ändå. Men som sagt, han blir bättre om han får starta några gånger. Men det finns konkurrenter här. Ja, definitivt. Det är 2 hästar som jag är lika imponerad av bägge två. Bland annat nummer Suir Frö som gör ju det bra varje gång. Det är en hedershäst som man bara inte kan låta bli att imponeras av. Topphäst i grund och botten. Och sen är det flyfotad Isnogod Am som i princip kan springa hur fort som helst när han är på det humöret. De här 3 hästarna är givna på kupongen 4, 5, 6. V64s fjärde avdelning. Favorit här är nummer 1, Yavapai Point. Björn Goop kör åt Jörgen Westholm. Det är en häst som kan oerhört mycket men som blandar och ger och galopprisken finns alltid där. Sköter han sig då är han definitivt med och slåss som en toppplacering, men det är som sagt inte alltid som man gör det. Så jag tycker det är på sin plats att gardera med Isas Dream Boy som har hittat en ny växel i ny regi och har ju varit imponerad oerhört. De här 2 hästarna på kupongen kommer man långt och vill man spekulera ytterligare så är det nummer 2 Starstruck som skulle kunna överraska om det blir överpaced framme. 3 hästar, 1, 2, 3. Vi gör så, vi tar hästarna 1, 2, 3, går till den 5:e avdelningen på V64. Dina tankar kring kallblodsloppet då, när vi kommer hit? Det är mycket goda vitsord kring nummer 12, Lundåsens teknik, som har gjort det oerhört bra under hela året. 3 segrar på 4 starter och bara har imponerat mer och mer och mer. Det är klart att det är en given favorit här, men jag gillar nummer 9, Envis, som är en envis kabat som brukar sälja sig dyrt och har verkligen kapacitet att blanda sig i den här striden. Bägge de här är givna på kupongen. Norsk topp är nummer 5, Mjörne Junior, men jag tror ändå han får svårt att hålla undan 20 meter för de här 2 hästarna. Nummer 11, Stormyrans Erke, är däremot 3:e häst som jag tycker absolut skulle kunna blanda sig i striden om det blir lite för högt tempo där framme. Och då går vi till den sista avdelningen. Knapp favorit i loppet, Lasse. Det är nummer 10, Joint Chief. 29% på den och sen har vi 26% på nummer 4, Champagne Trott. Man blir ju lite imponerad av Joint Chief som efter skada kommer tillbaka och kliver ut i ett provlopp och går 15-7. Eller i ett kvallopp och det är faktiskt ganska så starka papper. Jag tycker absolut det är en häst som måste ses med mycket god chans. Det är en topphäst som man förväntar sig stordåd utav. Champagne Trott har ju gjort 2 starter i regi Lennartsson och vann den tunga vägen senast och blir ytterligare förbättrad med det loppet i kroppen. Bägge hör hemma på kupongen. 4 och 10. Ja, då är vi oss där. Spiken, jag höll på att säga som alla andra. Nu är det inte riktigt så, men nästan.
Ja, det blir i princip som alla andra, och det är naturligtvis då i första avdelningen Margareta Thomas som siktar på sin 16:e raka seger. Lasses luring? Ja, det blir den andra avdelningen, forman nummer 6, Pellegrino Pellini, som jag har varit imponerad av i värmningsväg. Så jättefin ut. Bra Lasse, tack så länge. Det är fleringen på väg in. Du är tillbaka så småningom när det handlar om dagens dubbel. Nu önskar vi lycka till på V64-spelet. Vi startar V64 i lopp 4.